Hej. Jag stod där i bak medan Amanda körde och fick ett väldigt roligt telefonsamtal. Min syster har precis fått sitt första barn. Det var dödfött. Men tur och oturen, jag var ändå inte redo att bli pappa riktigt där och försörjde. Nej, jag har inte haft sex med min syster. Faktiskt inte haft sex på väldigt länge, måste vara helt ärlig. Kolla på de här. Alltså, hur ska jag kunna hålla ner en tjej med de här små armarna? Liksom, om de väl kommer loss så har inte jag liksom kondition att springa kapp och brotta ner dem igen. Det är helt lönlöst att springa runt på torget med kloroform och bomull. Det ser jättelöjligt ut, tycker jag. Men ni tjejer, ni vill inte ha det här liksom, ni vill inte ha någon smal, ni vill ha muskler, eller hur tjejer? Eller hur tjejer? Precis. Min förrätta flickvän, hon var precis som, muskler, det här är inte det jag vill ha. Så, till slut tröttnade jag, så jag bytte ut hennes p-piller mot steroider. Hon går på mig efter 2 år och så blir jag skit i den. Men som sagt, hon är mitt ex, vi är inte ihop längre. Jag gjorde slut när jag fick reda på att hon hade knölat min bästa kompis. Min hund. De säger att en hund speglar ens personlighet. Och min hund har död i 5 år. Så det får en liten inblick på hur jag mår. Som ni kanske märker så är jag inte en så jättepositiv kille, men jag brukar få upp stämningen ibland genom att ha sex när man precis som man slår över till sommartid. För det är den enda gången man kan säga att jag har haft sex i 1 timme och 30 sekunder. Så det är en liten klätspark. Jag tänkte avrunda och säga att jag blir lite sur när den här filmen There Will Be Blood kom ut. För jag har nämligen skrivit ett manus med exakt samma namn. Fast det handlar om en tjej i puberteten. Tack för mig, ha med jättetill.